Manifestgalan i samarbete med Giro, Grolsch och Sensus. Så radion är fortfarande en maktfaktor. Lina får börja fortsätta sen Gustav. För när jag jobbade på skivbolag på 90-talet, då var det bara radio. Det var det allra viktigaste. Och det viktigaste jobbet jag hade som radioprogrammer var att typ försöka bli polare och gå ut och kröka med de där producenterna. Lina. Ja, och det handlade också om vilka singlar radiopluggaren bestämde att de skulle presentera för P3 just precis den här veckan, för att de inte skulle konkurrera med Robbie Williams som kommer nästa vecka och så vidare. Idag så plockar P3 upp låtar som inte har bolag, som bara finns på nätet. Och det är en utveckling som jag tror att det kommer att se mer och mer av, för att de såklart är intresserade av det public service, de ska ge det lyssnarna vill ha. Upptäcker de att en låt har fått en jävla hype på nätet, där en massa människor har samlats kring det här och säger att de gillar det, genom att man kanske har byggt upp det här som Axel pratade om, liksom en infrastruktur för folk att säga jag gillar det här, så jag berättar för mina polare att jag gillar det här, och av mina 1000 vänner så var det 23 som gillade det, och så berättade det för sina, och vips har man den här gruppen som kan säga till Petra att spela den här låten, den är svinfet, och det där är så jävla coolt. Det tar makten ifrån 1, 2, 3, 4 personer till alla oss, vilket också kommer bredda det musikutbudet vi. Alltså det, den här masskulturen man har pratat om, där liksom en Britney Spears köper kampanj i hela stan och vips, det var det man skulle lyssna på. Det behöver inte betyda det längre. Det är musiksorter som aldrig har varit lämpade för radion kan helt plötsligt spelas till exempel. Men det nålsögat finns ju kvar. Så det är fortfarande, om man hör vad ni säger, så är det fortfarande P3 som bestämmer vad som ska bli stort. Sen har de bara hittat nya vägar att få. De lyssnar mer. De kan inte längre blunda för vad den stora massan tycker. Och den stora massan tycker inte alltid samma sak som A&R på skivbolaget. Nej, som är skolad i att signa en viss typ av band och en viss typ Men de kan fortfarande bara spela så många låtar på P3 på ett dygn. Så vi har inte den här enorma mångfalden där alla har sin helt egna musikmix. Vi är fortfarande beroende av de här gemensamma stora. Jag har inte, och nu kanske någon från radio här som letar, men jag har inte lyssnat på radio annat än P1 som inte har musik de senaste 3 åren. När jag lyssnar på musik så går jag in på webbradio och lyssnar på radio där jag själv kan bestämma vad jag vill höra. Och det kan jag se, alltså hur man fungerar när man konsumerar media. Man kollar på SVT Play och man bestämmer sig när man liksom nischar in sig. Och det gör väl att kanske den andra radion där du inte kan bestämma vad du vill höra måste läsa till sig. Och det får man se vad som händer med det. Men som jag ser det så är det en maktfördelning som är rätt sund. Gustav har begärt ordet, och du sa ju att du berättade ju inledningsvis att du jobbar med kommunikationsstrategier för olika artister. Jag tänker på en artist som heter Noami, vet ni vem det är? Han är ett YouTube-fenomen och har från sitt eget sovrum faktiskt blivit en av de mest spelade periodvis på svenska Spotify förra året. Var inte han Grammy-nominerad? Ja, det var han, exakt. Och han har inte haft någon radiostrategi. Gustav, hur behöver man tänka på alla elementen i sin kommunikationsstrategi, eller kan man välja bort så här? Han har inte kört live heller. Han har haft en strategi, men den har inte varit med radio och den har inte varit med live. Klarar man, kan man liksom bara strunta i vissa delar? Men skulle du ge folk det rådet som vill? Nej, men det är som alltid med marknadsföring. Desto fler ställen du syns på, desto fler ställen du syns på, desto lättare för folk att ta till sig. Men det är också en fråga om, är det lämpligt? Vart är din målgrupp? Vem är din målgrupp? Och den klassiska grejen, och min målgrupp är ungdomar, och så annonserar jag i tidning som jag vet att inga ungdomar läser, så är det en dålig strategi från min sida. Och det gör ju många företag fortfarande idag, att de inte funderar på vem vi ska nå i tillräckligt stor utsträckning och slänga bort sina pengar. Men det är deras problem. Men hur vet man vad som är målgruppen? Målgruppen är väl de som gillar ens musik? Det brukar vara den klassiska för musiker. Ja, jag vet inte. Spela någonting nytt. Jag vill nå alla. Jag vill inte bli placerad i någon fack. Jag vill inte vara någon fack. Och det förstår jag. Det är en så berömvärd intention. Men det är ju, som en marknadsförare, är det omöjligt att jobba med alla på det sättet. Som vi har målgruppssegment och delar i målgruppen. Man kan ju jobba som studie totalt, till exempel som den studien. De jobbar ju bara på den grejen att vi ska inte låsa fast oss i målgruppen. Jag tror att det kan underlätta att veta lite grann vilka medier ska jag gå igenom. Vad läser vår målgrupp? Men jag ska kommentera för det du sa innan. Att idag kan vi inte bara... Eller idag kan vi inte bara säga att vi har så här många kompisar. Vi kan visa det.
För att den digitala sfären är databaserad. Vi kan se, vi har 900 fans. Eller 900 000 fans. Och vi kan se att så här många av dem är i Sverige. Och så här många av dem är i Stockholm. Och man kan börja se mönster i det. Och så visar de där mönstren till samarbetspartners. För att vi har varit inne på det tidigare, men samarbetspartners är viktigt. Vad är det för samarbetspartners att berätta? Det kan ju vara allt möjligt. Det kan vara allt ifrån att ta sig av en distribution och bokare. Men det kan också vara sponsring. Den typen av affärssamarbeten. Jag ser en tendens att det blir mer varumärken idag. Artisterna är ett varumärke. Det är ett helhetstänk på det sättet. Vilka samarbetspartners passar till det varumärket? Lina, vill jag bara snabbt kommentera det här med målgrupper. Att det är ju, då tänker man väldigt kommersiellt. Då tänker man de målgrupper som en marknad har definierat. Som säger det här ålderssegmentet eller den här regionen och så vidare. Och det där är faktiskt en superintressant sak på TED. Ett seminarium som handlade just om vad som händer med framtiden nu när de sociala medierna låter folk gruppera sig helt utan de där kategoriseringarna. Man inte längre kan säga så här, kvinnor gillar hushållsprodukter och män gillar bilar, för det har vi bestämt för att göra det lättare för oss att rikta annonser mot dem. Och när jag istället kan gilla exakt samma sak som Ludde, fastän Ludde är 68 och bor i Norrland för att båda gillar blues. Jag hittade på lite om Ludde. Det gör att du som marknadsförare av gammal bil kan hitta kanske två personer för att vi gillar blues som kanske gillar bilar, mer än att man väljer man, den här åldersgruppen. Mer intresset än demografi. Och där tänker jag att just nätet med Twitterföljare, Facebookgrupper, rad, alltså att där kan du hitta, alltså just det här med målgruppen, att om alla i det här rummet hör en låt så kommer kanske fyra säga att det där gillar jag. Och förmodligen kommer vi inte kunna säga att de är samma ålder, samma look, samma allting. Och det är coolt. Nu är det många som vill in här, men ni ska få komma till allihopa. Men jag skulle vilja ställa en fråga till Carl Marcus, för det har vi inte hört på ett tag. När du signar artister till The Spots, är det så här det viktigaste, hur många friends de har på Facebook? Det kanske borde vara det, men nej, vi har fortfarande gått efter, ja, men det här tycker vi är bra och därför kan vi jobba med det. Bara för att vi är ett ungt växande företag där vi måste brinna för det vi gör, eftersom vi hoppas på en ekonomisk avkastning längre fram. Men vi driver ju som ett företag där vi ska tjäna pengar och våra artister ska tjäna pengar. Men eftersom vi lägger ner så mycket tid utöver, alltså, som en egen företagare måste göra, så måste vi brinna för musiken först och främst. Sen är det klart att det är en bonus. Men senaste Billboard till exempel har ett helt uppslag om där de listar liksom nästa framtidens stjärnor baserat på ren statistik. Mest alltså, utvecklingskurva på Facebook, Twitter och så vidare. Och, liksom, och det är den typen av listor kommer att börja publiceras nu utav Billboard. Just för att A&R är det de vill ha. För de, numera så räcker det inte att A&R säger jag tror på det här. Han måste gå upp till sitt kontor och säga jag tror på det här. Titta på de här siffrorna, titta på den här statistiken. Jag vill signa det här. Jag vill ha pengar att lägga bakom det här projektet. Men då behövs det väl ingen passion för musik? Det räcker med att man går, ja, på handen. Ja, det kanske blir så. Men du måste ändå veta hur du sen ska nå den här målgruppen. Ja. Du måste ändå ha en strategi. Du måste på något sätt känna målgruppen. Och då handlar det lite om att förstå den musiken. Och... Men vad har du, hur gör du målgruppsanalyser? Så här, sorgsna män i glesbygd, mycket blues. Eller vad har du för... Nej, jag tror vi jobbar... Alltså, nej, jag kan bara känna mig själv. Om jag gillar någonting så tror jag att jag kan hitta andra som gillar det också. Och går man ut ganska brett och kanske går ut... Att vi har byggt upp bloggregister där vi skickar ut låtar. Först till några få exklusiva, men vi går även ut brett till en 1500 stycken liksom. Och då märker man vilka som tycker om det. Och de som tycker om det sen, och så sprider det sig därifrån, då kan vi bygga på det. Och sen... Det kan vara en sån att vi har gjort ett utskick ena dagen av ett band som har gjort ett samarbete med... vi gjorde förra sommaren gjorde ett band som heter The Sonnets från Malmö. Gick in till en klädbutik och lånade lite kläder. Stack ut och spelade in en video på 2 timmar. För att de hade fått en remix som de tyckte om, som de ville göra en video till. Men det fanns ingen budget. Vi skickade ut den videon som ett samarbete. Sonnets gillar fina kläder, den här klädbutiken gillar bra musik. Stay Confused i England plockade upp det upp på sin hemsida. Vogue Italia hör av sig till oss och vill göra intervju av bandet. Alltså, det är det som är det roliga med den här nya världen, att du vet aldrig vad som kommer hända med nästa utskick eller vart målgruppen riktigt är. Men när du väl har börjat jobba ett band och efter ett par månader, då vet du ungefär vart du ska börja lägga krutet. Och det är väl snarare så att tidigare kanske du gjorde en lång lead utskick 3 månader innan albumrelease och sen började jobba med singel och så vidare. Vi lägger upp en albumplan ett år innan nu liksom, där vi börjar läcka lite just för att
hitta den här och bygga den här. Och det trevar er fram lite och så får ni anpassa er. Ja, så måste vi hinna bygga den här momentumet. Vi måste hitta de här fansen för att det tar mycket längre tid om jag ska berätta för dig. Du ska gå vidare och berätta för dig. Du ska ta med dig på en fest och spela upp för alla er. Om du ska sprida det på det sättet så går det inte sådär. Sen så är det klart att när du väl når de här stora kanalerna eller har fått den här grejen och börjat sprida sig, då är det som en kedjebrev, då går det ju så här. Då har ju elden tagit sig liksom. Men det tar tid ibland att få det där att börja... Snöbollseffekten. För jag tänker på, jag är kanske en dinosaurie då, men jag är väldigt präglad av så här indie och äkthet på och artistens integritet och så. Och jag tycker verkligen Robin är ett exempel på den andan också. Att man håller inte på att kompromissa och så. Samtidigt så måste man ha samarbeten med klädföretag. Jag var på en musikkonferens där de berättade om hur man kunde ha specialerbjudanden. Så här, det kostar $10 för t-shirten men du kan betala $5,000 så får du middag med bandet. Och då vill jag räcka upp handen och bara, vad kostar det om man vill ligga med bandet? Alltså, hur mycket... har jag fel liksom? Är det en integritet som man prutar på och kompromissar? Eller ser man det inte så om man är artist? Lina, vad säger du om det? Vad kostar det att käka middag med Robin? Det får Robin svara på själv. Men jag tror att per automatik så är det ju inte så att alla företag och allt man förknippar med blir fult och smutsigt och dåligt och lite skamligt. Det går ju att göra grejer som förhöjer det. För alla inblandade. Det är väldigt svårt. Det blir lätt yxigt och så här, jag kör er bil eller har er logga eller sätter den så här på min affisch. Och de grejerna kan jag ibland tycka att man borde undvika i ett större utsträckning än vad man gör. Och Robin är svinpetig med de grejerna och om hon inte är det så brukar jag eller hennes management vara lite petig också. Men det där är, det går att göra massa olika coola grejer som inte behöver sticka i ögonen på folk, tror jag. Och det är Robin kanske ett bevis på. Manifestgalan i samarbete med Gyro, Sensus och Grolsch.